God morgon Johanna, hur har du sovit? Vem är du? Sara heter jag, jag jobbar här på sjukhuset. Vad gör jag här? Du kom in igår Johanna efter en olycka. Vi träffades igår kväll. Men det kommer jag inte ihåg. Okej. Eftersom jag träffade Johanna igår kväll och hon inte alls var förvirrad då. Och eftersom jag inte har fått någon rapport från nattpersonalen om att hon skulle vara förvirrad, så har det uppenbarligen blivit en försämring. Jag kommer därför att kontrollera Johanna enligt LABCDE, vilket är något man använder för att kontrollera, prioritera och bedöma patienter i akuta situationer. Jag börjar med L som står för livsfarligt läge. Men eftersom vi befinner oss här på sjukhuset så är allting lugnt på den fronten. Så jag går vidare till A, airway. Johanna har pratat med mig obehindrat. Och jag kan se att hon andas fint och verkar ha en fri luftväg. Jag går vidare till B som står för breathing. Jag ser att Johanna andas. Hon har en förhöjd andningsfrekvens. Men hennes andningsljud låter rena. Jag kollar saturationen som ligger på 93%, vilket är något för lågt. Jag går vidare till C som står för circulation. Här kollar jag Johannas puls. Den är förhöjd. Johanna har tachykardi. Jag kontrollerar även hennes blodtryck, som även det är förhöjt. Jag går vidare till D som står för disability. Här kollar vi grov neurologi, medvetande. Johanna, kan du röra på dina armar och ben? Ja. Jättefint. Känner du att jag tar i dig? Jag känner din hand. Ja. Bra. Kan du berätta vart du är någonstans? Nej. Okej. Du sa det förut va? Ja, precis. Mm. Du är på sjukhuset. Vet du vilket år det är? Nej. Okej. Vet du vad det är för månad? Det borde jag veta va? Det är helt okej om du inte kan komma på det. Nej, inte just nu. Nej. Kan du säga ditt personnummer Johanna? Oj, det var en svår fråga. Okej, jättefint. Ja. Jag går vidare till E som står för exposure. Här ser man till att patienten inte blir nedkyld och man gör vid behov en helkroppsundersökning för att inte missa eventuella skador. Johanna ligger i sin säng, hon har filt på sig, så på den fronten är det lugnt. Jag kommer nu gå och rapportera det här till en läkare. Nu kommer jag ringa och rapportera enligt SBAR som står för situation, bakgrund, aktuell status och rekommendation. Medicinjouren, Sandra, AT-läkare. Ja, hej. Det här var Sara Nordin, undersköterska på avdelning 62. Jag är hos Johanna som ligger på 1-3 idag. Hej Sara! Ja, okej. Bilolyckan där, ja. Ja, precis. Hon kom in igår efter en bilolycka. Hon var GCS 15. Egentligen inga konstigheter, men man misstänkte ändå en ganska kraftig hjärnskakning. Så att hon lades in för observation. Hon har varit stabil hela natten. Men nu på morgonen när jag kom in så var hon förvirrad. Ja, okej. Förvirrad nu. Ja, precis. Hon visste inte vart hon var, vilket år, kunde inte säga personnummer. Ganska orolig. Hon hade andningsfrekvens på 26, puls 120, blodtryck 145 genom 90 och saturation 93. Okej, genom 90 där ja. Okej. Ja, precis. Så jag skulle vilja att du kommer förbi och gör en bedömning.
Jättetydlig och bra rapport, Sara. Tack så jättemycket. Jag kommer nu direkt. Ja, men jättefint. Tack. Hej.